Jag måste göra en liten rättelse här, för jag såg nu, för jag var så, jag satt ute där och det var kallt, och nu såg jag att det var två stycken som har skänkt till mig. Jag ska kanske inte nämna namn och så, och så var det ett annat där på själva telefonnumret då, som pengarna var skänkte till. Och så att säger så här då, i det attacket som jag skickade nyss då, så säger jag tack till er som skänkte de här 100 kronorna. Det var jätteställt och gulligt, så att tusen miljoner tack för det var jättesnällt av er. Så att mycket, mycket tack, och jag önskar allt det bästa som till alla andra också då. Så att ha det bästa lopp och vad är det de har tro på själva. Så att det är en liten rättelse här bara, så att som möjligt göra. Så att ha det så bra, vi ses i kommande video. Jag har några videor ska greja med här sen idag, så att jag spelade in när jag var i Salem där och så när jag läste på gudstjänsten och så vidare, så kommer jag göra någon inspelning med det där sen och så, så det blir lite arbete med det, men det kommer sen. Så att jag ska ta undan mig en pilin, så att, men ha det bra, hej. Jag ska avsluta med en klocka då, eller julstjärnan. God jul, hej.